Nu har Amineh Kakabaveh uteslutits ur Vänsterpartiet. Det här självdestruktiva beslutet var förmodligen bara en tidsfråga. Kakabaveh har engagerat sig för utsatta kvinnor mot hedersrelaterat förtryck, vilket är ett minerat ämne i Vänsterpartiet. Man vill inte peka ut någon grupp av män och har därför svårt att förhålla sig till att det kan finnas sämre kvinnosyn, mer hedersproblematik och så vidare inom vissa grupper. Intressekonflikten går djupt och förekommer på flera plan, och Kakabaves relation med Vänsterpartiet har varit stormigt under en längre tid. Och nu när hon utesluts för engagemang i fel frågor så säger partiet till pressen lite svepande att hon har spridit fake news. Inom Vänsterpartiet gör man alltså ingen hemlighet av att man betraktar väljarbasen som mindre vetande. Inom svensk politik finns det gott om exempel på att man hugger på politiker med invandrarbakgrund som inte har det beteende som vi förväntar oss av invandrare. Att engagera sig för kvinnor i frågan om hedersrelaterat förtryck är ett sånt beteende. Dessutom har man väldigt svårt att förhålla sig till kvinnor i yrkeslivet, där man till exempel anser det vara viktigt att bolag som bygger hyresrätter till allmännyttan, typiskt män, måste ha förutsättningar att gå i vinst, medan vårdbolag, typiskt kvinnor, inte ens ska få gå i vinst. Men denna gång var det ett icke-kravlöst förhållande till en grupp som inte alltid har sitt ursprung i Sverige som blev droppen, och därmed har man distanserat sig från en humanist som verkligen gör skillnad för folket hon företräder.